Plot. Två. Kör. Utifrån kommer 6 Exit to Heaven DK och är på väg mot ledningen. Före 4 Alpha K och nummer 5 Brilliant Sensation. Galopp från början för nummer 7 Galant Sisu. 6 Exit to Heaven DK leder, närmast följd av nummer 4 Alpha K. Sedan är det nummer 5 Brilliant Sensation och nummer 3 MTO Dakota. Sedan nummer 1 Betting Ace, 2 Go All In och 7 Galant Sisu. 6 Exit to Heaven DK i ledningen, första 500 meter efter 1.22. I rygg på ledan finns nummer 4 Alpha K, sedan är det 5 Brilliant Sensation. Fjärde häst nummer 3 MTO Dakota. Som femte nummer 1 Betting Ace, sedan är det 2 Go All In och nummer 7 Galant Sisu. Nummer 6 Exit to Heaven DK före nummer 4 Alpha K. Sedan 5 Brilliant Sensation och nummer 3 MTO Dakota. Upp till passering 1000 meter. 1.19,8. Vi börjar strax sista varvet. 6 Exit to Heaven DK leder före nummer 4 Alpha K och 5 Brilliant Sensation, fjärde häst 3 MTO Dakota. Sedan nummer 1 Betting Ace, 2 Go All In och 7 Galant Sisu. 6 Exit to Heaven DK före nummer 4 Alpha K, 5 Brilliant Sensation, utvändigt där nu nummer 3 MTO Dakota. Femte häst nummer 1 Betting Ace. 6 Exit to Heaven DK före 4 Alpha K, utvändigt där 3 MTO Dakota. Sedan 5 Brilliant Sensation och 1 Betting Ace. 500 meter kvar, hästarna på väg in i sista kurvan, det är oförändrat 6, Exit to Heaven DK som leder. Snett utvändigt finns nummer 3, MTO Dakota. Där bakom nummer 4, Alpha K, 5 Brilliant Sensation. Nummer 6, Exit to Heaven DK leder, hästarna strax kommer in på upploppet, utmanas av nummer 3, MTO Dakota. Där bakom finns 4 Alpha K, 5 Brilliant Sensation. Invändigt 6, Exit to Heaven DK. Utvändigt nummer 3, MTO Dakota. Som har kopplat ett litet grepp. Då kommer nummer 5 Brilliant Sensation också sista biten. 3 MTO Dakota. Här kommer nummer 5 Brilliant Sensation att närma sig. Men segern till 3, MTO Dakota. Här kommer Adrian Colgini till vinnarcirkeln, för han har precis vunnit med MTO Dakota. Grattis! Jag hoppas jag får den efter nästa val. Jag vill få den nu. Grattis! Tack! Vad säger vi om den här hästen då? Han ville bara ha kram, men han ville inte ha blommorna. Var det så det var? Vad säger vi om den här hästen? Nej, men hon är fin den här. Hon är riktigt fin. Hon har ju varit ute mot lite hårdare sällskapen idag. Fått fin hårdhet, så det är en stor rest. Jag tror mycket på henne, jag tror att hon skulle mycket väl kunna dyka upp i ett Oaks till höst. Härligt, du satte dig utvändigt där sista varvet. Ja, så det blev ju så dåligt för min del eftersom att jag tappar lite från start. Hon blev lite ivrig sådär, så jag vill liksom inte riskera någon galopp med henne. Så hamnade jag så fjärde, så det var väl ett snäpp för långt bak egentligen. Så jag tänkte jag kör ett hårt sista varv med henne istället och lita på hennes styrka. Och redan i sista sväng så kändes det väldigt tryggt. Alltså. Hon har riktigt fin moral den här hästen. Härligt. Du, E3 kvar på söndag. Ubi Curry Face ska väl starta, va? Såg jag med Ludde i vagnen. Ja, han var ju jättefin här för en vecka sedan. Han fick äntligen vinna då. Ja, precis. Äntligen avla med den. Så nej, det är egentligen sjukt egentligen, en så fin häst att det inte vunnit lopp tidigare, men nu har jag gjort det, nu hoppas vi att vi är på rätt spår med hästen. Jag körde ett lättare jobb med honom idag och han skulle lämna allt, både mig och vagn och sel, och han var så på tårna hästen, så jag tror vi har prickat form rätt så bra till etroförsöken. Bra vibbar inför det loppet. Ja.
Härligt. Vi ser fram emot dig och grattar till detta. Tack för det, Mats. Adrian Collini och MT Odakota var vinnare i kvällens åttonde race.